Eliasson med bollen, pricka stolpen. Det var väl mot Lagemyr som kom där, så vända på spelet. Lindberg får ett slag, Johansson får tag på den här bollen. Johansson snurrar ett varv och skjuter in 1-0. Så är matchens första fint spel in mot Lagemyr. Det är Dakalla som hittar den där passningen tätt utanför stolpen. Dakalla igen. Och där kommer kvitteringen till slut. Man får jättefint tryck, fint spel. Det är Jesper Lagemyr. Johansson upp mot Viinamäki. Och så här har vi ett straffslag. Ledningen återigen. Nissen Sandberg mot Ingborn. Och han är med sig. Det löser man fint. Norden Adler, han hade Dakalla med sig på bort till Norden Adler på egen hand och han gör mål. Man löser det fint i det här läget där. Han kom i fart och IBK-backen tar ju bort det spelare och Ekström. Ja, så händer det saker från Johansson i bortalaget. Viinamäki mot Andersson, så är det ganska tilltrasslet och trångt framför målet. Jovic prickskjuta 3-2. Han får på en riktig projekt. Löser man det där fint. Lagemyr. Ekström först på den. Och så kastar man långt och här kommer det. Kan det vara en straffslag till Ingborn? Ska testa samma variant. Han byter variant och när man har ställt upp för teckning och det är igång och jätteläge direkt. Oj, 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 3 sekunder står det på uret när Elvis Lyttegård. Lindström söker instick. Viinamäki är först på den där. Johansson försöker hitta en backen, får inte träff på den där bollen. Salem hinner samla sig. Och så hittar Gustav Johansson Jakob Almström och vi har 5-3. Johansson söker hem den där mot Ehrenpreis. Som vänder bort sin spelare. Får lite yta att gå på. Fortsatt med bollen. Johansson. Där kommer reduceringen. Ludvig Johan. Eliasson. Fin passning till Lundell. Oj, oj, oj. Vilken passning från Jesper. Den där passningen. Dakalla mot Johansson. Johansson fortsatt med bollen till Viinamäki. Johansson. Ja, lång sekvens där med bollen. Och den där bollen är i mål till slut. Senaste målskytt i matchen. Försöka där, men inget problem att täcka bort det där. Gustav Johansson. Jovic och rulla in den där i öppen kasse. Debuterna eller om det, man har ändrat lite grann. Eliasson får läget. Lundell skickar den här en bra bit utanför Magnusson. Bra tryck här och Magnusson ifrån sin backposition skickar dit. Man har ändrat lite grann. Eliasson får läget. Lundell skickar den här en bra bit ut. Man har ändrat lite grann. Eliasson får läget. Lundell skickar den här en bra bit ut. Fart. Gustav Johansson träffar stolpen. En sekund kvar, Lyttegård. Wallert. Dakalla söks ut här, bytt plats med Forsman Eklund. Och där får Dakalla då göra sitt mål den här matchen. Som här får träff på den där. Skog. Almström knackar in en backhand. Gör sitt andra mål den här kvällen, vilket betyder när backen Almström gör sitt andra mål för kvällen och ja, så kommer jag in till precis när jag skulle säga att det här blir väl slutresultatet, men Marcus Jovic, ja det står inte, ja nu kom det upp på tavlan, det blir 11-5, viktiga poäng för